Jag är alltså i princip förberedd. Man vet ju aldrig vad som ska stå här, va? Men jag kommer göra mitt yttersta tillsammans med mina skånska glohjärn för att kunna läsa vem som har plockat hem guldmedaljen. Guldpriset går till en webbplats som har en journalistisk approach där video, text och bild samspelar på ett förträffligt sätt. Vinnare är... Javisst! Tidningensstjärnan.se. Heja Jonsered! Gott att se! Jag var inne och läste på er sajt, tidningsstjärnan. Och så tittade lite grann runt på er fina sajt, grabbar och tjejer. Och så hade de frågat er så här. Hur är det egentligen? Varför borde ni vinna webbstjärnan? Och så hade ni svarat, vinna är citat inte så viktigt. Men hur känns det att vinna nu? Bra. Ja, bra. Känns det viktigt? Ja. Ja, lite viktigare nu i efterhand. Det är bra. Ska du läsa ett fint tal också? De är förberedda allihopa, yes. Ser det ut. Vad gott att höra. Vi vill tacka för att alla vi blev nominerade. Vi är inte bara 98 elever. Ja, vi är 7 lärare också. Ja. Tidningen Stjärnan är en tidning som vi elever skriver i. Och vi har gjort en julkalender med experiment. Vi har jobbat med programmering och spel också. Vi har också arbetat med Europa, res och hälsa. Vi har tittat på Lilla Aktuellt och kommenterat aktuella nyheter. Vad har vi lärt oss av det hela? Vi har lärt oss att hitta bilder med avancerad sökning och hur man skriver för internet, till exempel intervjuen. Ännu en gång, tack så mycket för att vi kom med till final. Varsågoda och grattis. Hur ska ni fira detta egentligen? Har du någon idé på firandet? Vad ska ni göra för någonting? Jag vet inte. Ni får smälta lite grann på vägen hem till Jonsred. Kul att ni var här. Bra vunnit hela gänget. Imponerande.